Hejsan och välkommen till 17:e uke i kalendern. Och som vanligt så ska vi ha fram en melodi som ingen vet, men som vi strax vet. Och där står det en nykommer i år, ja. Deck the Halls. Det kan bli spännande. Deck the Halls. Ska vi se. Det blir en Latin rock som vi har haft tidigare i år, men med en annan melodi. Så nu blir det mer Latin rock alltså. Grej, Deck the Halls with Bands of Holly. Och då får vi se vad som dyker upp imorgon. Nu är det 7 dagar egentligen julaften. Så, då får vi se. Ha det bra så länge.